Ja, välkommen till Borås och Ryavallen. 14 grader varmt eller kallt, vilket ni vill. Dess bättre, inget regn. Det har varit uppehållsväder, det var det även igår här i Borås. Ganska skön fotbollseftermiddag tycker jag, där vi ska titta på finalen i Svenska Cupen. Precis som de här åskådarna. Det är inte så väldigt många här. Den här arenan tar ju 19 000. Jag ska tippa på, det kan vara några hundra här så här långt. Båda lagen kommer in. Gideonsberg ser ni i de röda jackorna. Och Älvsjö AIK i de blåvita dressarna. Svenska Cupen i fotboll för damer har ju spelats 1981. Och ett av de här två lagen har vunnit en gång. Det var Älvsjö AIK som vann i fjol. Gideonsberg gör sitt tredje försök. Laget har inte vunnit cupfinalen ännu. Gideonsbergs IF spelar i alla fall med målvakten Monica Nilsson. Två Pia Perula, tre Åsa Jakobsson, fyra Marika Karlsson, fem Marie Kolbert, sex Susanne Hedberg, sju Annette Sjölind, åtta Malin Flink, nio Ia Larsson, tio Pernilla Larsson och 11 Helena Nilsson, och tränaren heter Kjell Gustafsson. Ersättare för Gideonsberg är 12 Susanne Bergström, 14 Ulrika Kärman och 15 Ylva Ekendal. Ingen av dem är målvakt, utan det är tre utespelare som tränaren Kjell Gustafsson har valt att ha på bänken. För Gideonsbergs del så ser ni här hur de har gått fram i cupen. Och i första matchen mötte man Division 1-laget Mariestad och 8-0 i klara siffror. Division 1, Strömsbro Sätra, det blev det 4-0. Och mot den allsvenska kollegan Hammarby, där Hammarby ju ledde med hela 3-1, så vände Gideonsberg och avgjorde i förlängningen 4-3. Division 1-laget Öster var inga problem, utan det blev hela 8-1 i semifinal. Älvsjö AIK har de här 11 tjejerna på planen från start. Yvonne Lindström målvakt, 2 Camilla Andersson, 3 Åsa Bergqvist, 7 Annette Köver, 8 Julia Karlsson, 10 Ulrika Kalte, 13 Lena Kollemainen, 15 Annika Larsson, 16 Linda Hellström, 20 Marie Nilsén och 21 Helene Nilsson och Lennart Ljungqvist är tränaren. Anledningen till att de har så höga nummer här kommer jag tillbaks till, men Älvsjö AIK har ju fått en del spelare skadade tyvärr. 22 är målvaktsreserv Malin Svensson, och sen har man två utespelare, 11 Lotta Andersson och 18 Malin Ljung. Älvsjös väg fram till finalen har också kantats av många mål som ni ser. Från Division 3, Brommapojkarna 8-0. Bollstanäs från Division 2, 12-0. Allsvenska kollegan AIK 4-1, och så semifinalen mot Sunnanå också, Allsvenskan 2-0. Domartrion, när de vände sig om kommer ni också att se deras ansikten. Birgitta Kristoffersson från Ljungby, en rutinerad allsvensk domare, 6 år i allsvenskan, blåser i pipan alldeles strax. På sin sida har hon Maria Persson från Kista som dömer Division 1 och Britt Inger Eriksson från Sigtuna, 2 år i allsvenskan. Så att det här är duktiga rättskipare på Ryavallen.